Hur bra stämning? Ja, men nu kör vi på kväll efter nästa komiker. Han var min banger i höstas och jag tror att han är en lysande framtid till mötet. Ge en riktigt varm applåd för Thomas Ahlbäck! God afton, Big Ben. Går det bra? Ja! Jag tänkte jag skulle börja rikta mig till alla kvinnor i publiken. Varför ska ni alltid svara på våra frågor med motfråga för? Jag frågade min fru här om kvällen, varför har vi aldrig sex nu för tiden? Och då svarade hon, vadå vi? Martin nämnde någon grej här om Lunarstorm och Facebook. Lunarstorm har ingen aning vad det är för något. Men Facebook, det har jag skaffat. Hur många av er har Facebook här? Ja, visst är det kul? Ja, fast det är något fel på mitt konto. För att varje gång som jag loggar in, då går alla mina vänner offline. Jag vet, jag tillhör den här generationen som läser tidningar. Och jag läste kultursidorna i en tidning. Där stod att Gustav Fröding fyller 150 år i år. Det tycker jag faktiskt är värt en spontan applåd. Jag menar, jag måste säga att jag blev skitförvånad. För att det var så tyst om honom så länge nu. Så att jag tog nästan för givet att han var död. Jag har en engelsk väninna som kom ut nyligen som lesbisk. Och som, jag vill ju stötta henne då, så jag sa, yeah, I wanna watch. Well, late before your birthday. Men jag vet inte, jag tror hon måste ångra sig för att hon gav mig en klocka. Jag hade tänkt mig en skämta, tack.